Hej, Hans Westman här och vi ska fortsätta och titta på olika delar av Krita. Så jag kan nu öppna samma bild som vi hade jobbat med sista gång. Som ni ser finns i lager. Om jag går till File och Export har jag möjlighet att välja olika bild extensions or image extensions. Den som man brukar göra, eller som jag använder rätt så mycket, är JPEGs. Men även inom bilder som ska användas på webbsidor och liknande. WebP-bild är också ett format som är ofta använt eftersom att den är så liten i storlek. Men i vilket fall som helst ska jag ta och jobba med en som jag har redan sparat som JPEG. Så jag stänger av den här. Och då öppnar jag den. Och det ska vara den här som jag ska öppna. Den ska jag ta. Okej. Vad vi ska titta på är text med T här. Om jag klickar på den. Då är den verktyg aktiv. Och som ni ser här att det finns också på denna sida högerkolumnen. Fliken med tool options. Så jag kan lägga in olika typsnitt och liknande. Också storleken på den. Jag ska ta och kanske lägga in den här direkt. När det gäller storleken. Så att jag har lite att se på den innan. Och nu att börja med den. Kan jag dra ett ram så. Och då kommer upp den här fönster. Som gör att man får fram en text som man visar alltså. Och kan ändra så att jag ska lägga in trollhättan. Och jag ska ändra på färgen här. Vit. Och sen ska jag lysa den helt och hållet. Och då ska jag göra så också att jag ska ändra storleken till ungefär 200. Så ni ser att det är betydligt större. Och när jag har gjort detta ska jag trycka på save. Och när jag stänger den här fönstret kan jag göra här. Då ser man att man har bilden som är uppe. Och ni ser också att verktyget har gått över ifrån text tool till select shapes tool. Och det är ju detta. Och då kan jag flytta den på olika sätt här som ni ser. Och där har vi också det här verktygen som man kan jobba med lika väl. Så om man trycker på till exempel scale styles. Vi ska se här nu om det finns en möjlighet att kunna få den att bli större. Ja, det gör det. Shift gör att det blir liksom helt i proportion. Så jag ska ta och fixa den så. Och lägga upp den. Men möjligtvis att jag vill också ha en annan
typsnitt på den. Så om jag trycker på Enter, då får jag upp texten igen. Och nu ska jag ta och välja hela texten åter. Och då ser ni här att man har den typsnitt som finns där. Och man kan till exempel välja olika typsnitt tills man tycker att man har en som verkar ju ballt, så att säga. Och vi ska se här, jag ska ta den här nu. Så då blir det save. Och då har vi alltså Trollhättan här. Och vad man kan göra också i detta fall är om man till exempel, det finns andra verktyg här uppe, men det kan ni experimentera med och så vidare. Men om jag gör en kopia utav det här, Ctrl-C och sen Ctrl-V, då ser ni att man har en annan kopia utav den som man har fått upp. Och sen trycker man på Enter. Och sen Ctrl-A. Kan man välja alla text på omgående och ändra på texten här nu. Där har vi den. Och sen ska vi ta och save och close. Då ser ni att man nu har den här texten som är svart. Och om jag drar upp den, då ser ni alltså att den ligger ovanpå det första. Men jag vill ha det här alltså som en drop shadow, om man säger så. Va? Så om jag högerklickar, då kan man också bestämma sig utav att få den att vi ska se här, vi ska ta och flytta den där nere och sen ska vi klicka här istället. Right click och sen bring to front. Där. Shortcut är shift control och plus. Men jag gör så istället. Och nu när jag tar och flyttar på den här, då ser ni att det ligger bakom. Och det är mer som jag berättade det skulle vara. Så att det syns lite tydligare med Trollhättan. Så. Okej. Så det är ett sätt att få fram det här. Om man vill till exempel också göra så att jag ska ta Ctrl-X. Då har jag plockat bort den här skugga som ligger bakom. Och nu ska jag skapa en ny lager här. Och sen ska jag Ctrl-V som är Viktor. Då får jag fram alltså den. Och förmodligen behöver jag inte den här så att jag ska ta bort den och flytta ner den här bakom texten. Och gömmer jag den så här, bara så att vi kan se vad som händer. Och anledningen att jag har lagt den här på en annan lager eller layer är för att när jag högerklickar och jag ska flatten den här layer. Vad det är som händer är att den här vector text förvandlas till en raster image. Och det innebär alltså att jag har andra saker som jag kan göra med detta som troligtvis jag kan inte göra med en vector. Vector, alltså text och liknande. Och
Den ena sak som jag vill göra i det här fallet då, om jag återigen går till och visar Trollhättan så. Och jag ska ta och flytta den här texten bakom lite grann. Gå upp till filter. Och sen har man då adjust eller blur är den som ni vill ha, Gaussian blur. Då kan jag ta och få en blur alltså på den. Så att det ser lite fiffigt ut så att säga. Okej. Då är den färdig. Och då kan jag nu dessutom, som jag har gjort förut, vi tar den virtuellt. Vi ska kolla och se vad som händer här nu. Om jag tar den, right click och sen om jag merge the layer below. Så nu har jag gjort en merge till layer below. Och vi ska kolla och se vad som händer om jag gör så här då. Okej, då ser ni också att själva bilden som sådan här, texten som sådan har nu också omvandlats till en rasterbild. Och både den här skugga och texten är sammansatt ihop så att det är som en enda bild. Det kan vi se genom att vi gör så här då. Att vi går till den. Då ser man att man kan flytta runt den på detta sätt. Så. Enter. Och file. Export. Då ska jag ta det här som en JPEG. Och då blir det alltså nummer 3. Och då har jag möjlighet att välja kvaliteten på själva bilden. Som också gör att bilden blir antingen större eller mindre i kilobyte eller megabyte eller vad det nu kan vara för någonting. Och jag har satt den till 35. Helt okej. Och då trycker jag på okej. Och då har vi lite också för er att tänka på när det gäller att kunna skapa text lika väl och sammansätta det med din bild eller när ni skapar någonting typ en poster eller något liknande.